För att få ett riktigt bra resultat så krävs det att ryttarna slipas ner i takt med att skärtanden blir mindre. Och vad har då ryttaren för funktion? Ja, den ska begränsa hur mycket skärtanden ska ta för sig. Om ryttaren är för hög, då tar den för sig för lite. Om den är för låg, då får skärtanden för mycket ved och då fungerar kedjan dåligt. 0,65 mm, det är ett mått som man brukar ange som skillnad mellan toppen på skärtanden och ryttaren. Logosols klyvkedja, stil Picco RMX. Jag ritar en skärtand här. Lite systematiskt hur den ser ut. Den kan slipas ner till 3 mm. 3 mm återstår av skärtanden. Och då har man slipat bort ungefär 4 mm. Då har vi en ny tand med skäräggen här. Då har vi också fått en ägg som ligger 0,6 mm lägre än den nya tanden. Och då måste man också, för att få en perfekt kedja, följa med ryttaren och fila bort 0,6 mm av den. När du slipat bort 1 mm av tanden, då kan du justera ryttaren första gången. Och sen för varje millimeter du slipar bort så justerar du ryttaren. Alltså, 1 mm bort från tanden, justera ryttaren. Fila igen tills du har filat bort 1 mm, justera ryttaren igen. Och det händer alltså 3-4 gånger. Man kan justera ryttaren antingen med maskin eller för hand. Enklast är det faktiskt oftast för hand. Och då använder man en fintandad fil och en ryttarmall. Man lägger ryttarmallen på sågkedjan och filar bort den lilla del av ryttaren som sticker upp. Nu ska filmallen läggas på kedjan. Och vi kan se här att den här nivån där flatfilen är, den är 0,6 mm lägre än den nivå där spetsarna på skärtänderna ligger. Så där. Det här gör man alltså bara 3-4 gånger under kedjans livslängd. Där var det slipat redan. Det känns väl när man ska sluta slipa. Om du vill vara riktigt noga kan du kosta på ett extra fildrag på ryttarens framkant så att den inte bromsar kedjan. Om du vill använda slipmaskinen för att justera ryttarna, då har du en tjockare slipskiva med plan kant. Jag föreslår att du använder en filmall och ryttarfil och filar en ryttare. Och sen ställer du in slipskivan mot den ryttaren för att få rätt nivå. Jag ställer in filmallen och drar när jag drar med filen så jag kommer ner på rätt nivå. Så. Sen ställer jag slipskivan mot den ryttaren. Nu sänker jag ner slipskivan tills den precis träffar drivlänken. Så. Sen kan jag prova med skivan på. Det där blir säkert bra. När djupinställningen är klar kan du vinkla slipskivan några grader så att
ryttarens framkant, inte bromsa kedjan. Sen är det klart att slipa. Så, då var det klart. När man slipar med, när man justerar ryttarna med maskin, får man vara lite försiktig så att man inte avverkar för mycket på ryttarna. Om man gör det får man en aggressiv sågkedja som i värsta fall ger en dålig sågyta på virket.